Jump! God morgon. Vi är färdiga med cardion. Så vi är in och äter lite mat. Ring i telefonen också. Försen. Nu har du fått jobbat lite. Jag har jobbat. Jesper leker mest. Nu ska jag iväg och träna. Kör nog lite armar då. Fick låna en sal här. Gröna salen. Green screen. I alla fall. Jag kört ett ryggpass. Gick riktigt bra. Hyfsat snabbt i alla fall. Körde FST7 och kombinerat två gånger. Körde varannat sätt. Smala och breda lastdrag. Rätt nice. Nu i alla fall tänkte posera lite. Tänkte min besöva precis. Ni får ursäkta att det fortfarande är lite mage. Det är så det är. Det är några veckor kvar. Det jag brukar tänka på i poseringarna, det är typ frontboxen, det lutar lite framåt, överdomarna frontar lite neråt. Sidoposen lutar lite åt det hållet jag poserar, så om jag ska sätta en sidopose hitåt så lutar jag lite framåt. Och lite överdomarna, så. Men inte mycket åt det hållet. Så det är många sådana små grejer. Fotplacering är ganska brett i sig, speciellt i frontposen. Du ser lite bambi ut annars. Man tar det tätt. Och det är typ det. Jättemycket små grejer, verkligen. Nu ska jag åka till Willys, hämta paket med Jesper. Ja. Mysig svensk sommar, står här under. Ja, i bilen typ. Regnar. Rätt mysigt. Så nu börjar det av till Willys. Tror inte jag behöver handla något spännande, ska hämta paket med spel. Så nu ska jag bara kolla nu. Island. En minut kvar. Ska de vinna eller ska de försvinna? Feel paralyzed.